Ankas residens. Ja, ett ögonblick. Det är Dr. Clock någonting. Nå, doktor, vad säger proverna? Utseendet och händerna ser fina ut, men jag är rädd för att det gamla hjärtat inte går att rädda. Är det sant? Det kanske går ett par dagar till, men det här är nog ett hjärta som inte har så lång tid kvar. Det finns ingenting som jag kan göra. Ja, sälj mig delarna som blir över. Döende. Utslagen i mina bästa år. Jag borde tänkt mera på min vacklande hälsa än på min förmögenhet.